Aktiebolaget service, god morgon! God morgon, jag söker Bertil Malmgård. Bertil Malmgård är tyvärr på semester. Han är tillbaka nästa vecka. så. Alltså, ja, då ringer jag nästa vecka igen. Ja, gör det. Adjö då! Adjö! Aktiebolaget service, god morgon! God morgon, kan ni koppla mig till Bertil Malmgård? Jaha, ett ögonblick. Tack! Han är upptagen i telefon. Går det bra att vänta? Nej tack, jag ringer senare. Jaha, det går bra. Adjö! Adjö! Aktiebolaget service, godmiddag! Godmiddag! Jag söker Bertil Malmgård. Var god och dröj ett ögonblick. Ja, tack. Jag får tyvärr inget svar där. Han kanske är på lunch. Ni kan försöka igen efter klockan 13. Ja, tack då. Aktiebolaget service, godmorgon! Godmorgon, jag söker Bertil Malmgård. Bertil Malmgård är tyvärr på semester. Han är tillbaka nästa vecka. Alltså, ja då ringer jag nästa vecka igen. Ja, gör det. Hej då! Hej. Aktiebolaget Service, god morgon! God morgon! Kan ni koppla mig till Bertil Malmgård? Jaha, ett ögonblick. Tack! Han är upptagen i telefon. Går det bra att vänta? Nej tack, jag ringer senare. Jaha, det går bra. Hej. Adjö. Adjö! Aktiebolaget Service, god middag! God middag! Jag söker Bertil Malmgård. Var god och dröj ett ögonblick. Ja, tack. Jag får tyvärr inget svar där. Han kanske är på lunch? Ni kan försöka igen efter klockan 13. Ja, tack då.